En skruv där, en skruv där, en skruv där, en skruv där och torx 20. Kan gå lite trögare kanske första gången man gör det här. Gjorde det för mig förra gången jag tog bort den. Sitter här någonstans. Där sitter den. Kan vi... Sitter den. Var är det? Tryckte rösten. Nu sitter den. Själva kontakten där. Ska den här, jag ska in i ett litet spår där.